Det här är Tea Party. Välkommen till Tea Party, programmet för oss som älskar att titta på och snacka om och framförallt spela golf. Och nu börjar säsongen på riktigt ta fart när vi har varit på Arnis event här i Bay Hill. Det ska vi eftersnacka och mycket annat härligt i golfvärlden. Fantastisk panel här. Alexander Wisell, Marcus Sundlöf, välkommen hit. Tackar. tackar. Tackar, Ni blir ju nu lite piloter för er som lyssnar på det här. Så har vi då alltså eh, för höga stativ. Vi har köpt lite nya mikrofoner. Så att eh, ni, ni får sitta med John Rahm har suttit i podd och sådär. Så det klarar ni också. Ja, det kommer gå bra. Ja, för fan. <laughs> Snyggt. Marcus, eh, var inte i Spanien eller? Eh, ja, precis. En vecka, inte förra veckan, men veckan innan det. Och hur, hur gick det då? Eh, Ja, det blev bättre ju längre resan gick Det var ganska blåsigt i början typ och sådär Det är svårt när man inte har Alltså man har bara spelat inomhus Ja okej, okay. de är också... ja, just det, det blir ju Vind ja. i, man i trackman i allmänhet ganska vikt ja, ja, verkligen Nej men så det blev, alltså så är det alltid när man kommer ut först Alltså ja. det blir bättre och bättre ju längre tiden går Ja, så. just det Alexander, spelar du golf eller? Nej, äh, filmar och tittar mest På Diotera. Ja Ja du, den här kepsen är ju cool. Mm. Men WF Wake Forest... Nej, det är, inte. <laughs> nej det, är, det är en pandemikeps. Det är en working from home-keps. Coolt! Mm. Ja, den var ju häftig. <laughs> working from home. Ja, det gillar ju vi golfare, <laughs> eller alltså. <Ja. laughs> var snygg. Ni hade ju sena, För ni har varit med tillsammans mm. förutom Ja. Mm, yep. Och du samlar, sa Alexander, på college-grejer. Uh, ja, uh. college uh, exakt. Ja. Så Alex skulle hjälpa mig och, och samla ihop lite. Ja, jag har dem ligger en låda hemma. <laughs> ni får komma tillsammans en gång ja, till. Vi va? kommer att göra det under året. Ja, var det är perfekt. Ja. Men äh, äh, det är bra tips också. Om ni sitter på åtta dussin så här så kan man alltid skicka hit det så kan Markus bli jätteglad någon gång. <laughs> jag har ju många college -späller. Ja, snälla. Hur många, hur många skolor har du? Nej, jag vet inte. Alltså, det är inte så jättemånga. Det är typ, jag har inte gått ur min väg för att Nej, okay, försöka okay. skaffa bollar. Nej. Utan det är bara typ, när man har hittat någon någon gång. Eh, ja. Så har jag sparat dem. Så det är okay. väl kanske 25-30. Det är bra. Hur många college finns det? Massor. Ja. Ja. Alltså ja. massor. Vad kan du vara? 400? Ja minst. Åh gud. Ja, ja, det, det är lite. fruktansvärt mycket. Det är, men det är lättare att spela alla golfbanor i Sverige? Ja. Ja det är det nog. Plats 300-400 har inte ens låg Nej precis. jag tror det är dubbel NCAA De har, alltså topp 100, där är det 100 colors minst. Ja i division 1 vet jag har typ 250. Och sen division 2 har väl säkert kanske 100-150 skulle skolor. Ja Sjukt mycket. Coolt. Uh, vi, uh, vi kastar oss väl till uh, Arnold Palmer Invitational, mm. presented by my master, korta, korta titeln som inte behöver radbryta som man skriver den någonstans. <laughs> uh, där uh, 2022 års mästare vinner igen, Scottie Scheffler, världsettan i stor stil, det är hans sjunde PGA-tourseger och uh, han leder nu världsrankingen med 2,66 poäng. Det är alltså lika stort avstånd mellan honom till tvåan som det är från tvåan till sjuan. Hur, hur länge kommer den här killen vara världsetta om han hittar putningen? Vad tror ni? <laughs> länge, länge. Alltså, ja, jo, men eh, han är ju, var ju en egen klassikård tycker jag. Ja. Jag tror det någon som sa det att han var som en gymnasieelev om han var eh, grundskoleelev, så. Lite så. Ja. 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 Men det kom till barn så... ja, och Markus, vad tror du då? Alltså, den här i versionen mm. hur länge kan en sån vara världsetta? Eh, alltså, jag tror ju jättelänge. Det har jag trott, alltså. Ganska länge. Men, och, och man har hört liksom från, från vissa kanske att på grund av att det så här, ser lite skakigt ut i slagen så har ju folk trott att ah, men han, är, han är här i så här, något år eller liksom, ja, så. Du, du tänker på fötterna så, liksom. Ja, ja. Ja, ty, ja, exakt. Eh, och liksom? Ja, exakt. Och det ser ju ut att hända ganska mycket. Så, ja. Men eh, jag tror ju att det, alltså, det långa spelet är jättebra konstant. Eh, så att, eh, ja, kan han putta okej okay, som i Liksom, nu den här veckan så är det ju... Då kan han vara där länge. Ja. Uh, han sätter ju alla puttar inom 15 feet igår. Så då, då blir det ju bra golf. Mm. Uh, och, och det du är du inne på Marcus. Vi kollar på det lite statistiskt. För om vi tittar på hans säsong overall. Då, så det här diagrammet visar ju hans olika, uh, olika förmågor. Och den vita cirkeln är PGA-tour genomsnittet. Och då ser vi att hans approach-spel är ju... Alltså han tjänar ju... Ja en fem, sex slag på en hel Alltså man slår ut det på fyra dagar säkert på fältet Medan då puttningen ligger ju innanför den vita cirkeln I hans genomsnitt Men nu tjänar han ju slag på fältet Och då är det Ja Ja alltså jag, jag minns för Jag tror att det var förra året på masters mm. Så minns jag att jag bara liksom kollade Mycket på hans varv Och, och hade speciellt fokus på för, för innan så hade jag sett någon så här video där han eh, Typ slog, alltså han slog och sen typ han typ gissade vilket avstånd han skulle slå och ja. så var det liksom exakt 0 typ eller 1 yards ifrån ja. hela tiden med typ en järnfemma. Liksom. Mm. Uh, och då på master så kollade jag liksom, bara specifikt på så här, hur, hur är hans uh, uh, inspel uh. Ja. Och ma man såg ju att de, så här, de landade helt rätt distans typ hela tiden. Och uh, man jämför med, jag tror att han spelade med Rory då. Och uh, Rory kunde liksom slå en... Uh, 100 meters wedge och landa den åtta meter kort och spinna tillbaka. Alltså ja. det kan inte han göra. Nej. Känns det som. Nej, nej, nej. nej. Och, och det var en grej han sa i intervju igår, vad hans styrka var, var just distanskontrollen. Och det, det blir ju Alltså pin high always wins som Max, en av dina kompisar på Haninge sa till mig när vi spelade. Det är jag som har lärt honom. Är, är det det? Ja. <laughs> men okej, okay. det smittar där i Haninge läget. Men, men han tittar ändå inte på det här programmet så att, det, är, det kommer från Markus som ni vet det där som kommer säkert någon annanstans ifrån. Det, det, har, ni sagt, ja, <laughs> det, har, det har ni sagt förut i men, men jag tror att det är Rory som har sagt det. Ja, De var, ja, ja, okay. Men det var ju kul då, för det var ju han som inte var pinhead. då. På nej, nej. och, och skott i just den här längdkontrollen, det var ju Morikawa också otrolig på när han var som bäst Men och sen det var det andra att han pratade course management. För han gör ju inte liksom, misstag, TTG. Eh, och eh, bra chippning vet vi ju. Han har det här bettet med Ted Scott. Det ser vi också långt utanför vita cirkeln. Och eh, driving accuracy är också faktiskt bättre än pga snittet Man kanske tro att det är de två som är väldigt viktiga som är hans svaghet. Men det är ju egentligen bara putten. I genomsnitt över säsongen. har han bytt till någon, vad är det? Någon spider va? Ja exakt. Ja, Och det han, han, by ja han bytte ju till den för ja, flera månader sedan ett litet tag. Ja. Sen så bytte han ju tillbaka ja. eh, ganska snabbt. Så vi får se om han byter tillbaka igen snart. Han, han får inte vara fåfäng och spela bladputter. Han måste spela mallet. Nej, det är alltså bara så. Han ska inte ha Ja, precis. Uh, vi, uh, vi tar en titt på resultatet och uh, det blev ju inte särskilt spännande. Uh, 15 under, 65 uh, 66 blev det till slut. Gjorde han bogey någonstans? Tror du han? Nej, han var bogeyfri va? Sista dagen. Ja, visst var han det. Mm. Det är bara att jag inte vet vad par är på B-hill, tror jag. <laughs> ja, Det är väl 72? Det är 72, okej. Okay. Ja. Hur som helst så spelade det svårt. Det regnar ju lite lördagen så det var inte så svårt som en Bay hill söndag brukar vara. Men det är ju liksom tillräckligt svårt för att han ska bara dra ifrån. Det ser vi ju på de övriga i topp 5 att det är, det är ingen som, som är under, 60, under 70. Så att det är tufft. Det var lite, det var lite snarkigt igår, sista fyra, fem. Hållande. Ja, det är ju problemet när, när någon är så bra. Alltså, jag, har ju, jag har haft sådana tävlingar i fjol med Jon Rahm och ja, ja. Liksom det här. Så man, man vill ju inte att majorsarna ska vara så här sen. Nej, vi får hoppas att det blir lite <laughs> mer spännande faktiskt. För det hade, vi hade ju sägt förra att Rahm, Augusta, och Brian Harman, Diop, Det var ju många majors som var lite säga ja. på det sättet. Eh, Ludde då, eh, på delad 25 mm. Som amatörspelare är ju här också i fjol och var väl där någonstans plus ett och sånt. verkar inte passa honom helt och hållet på Hill. Eller så är det ja, en erfarenhetsgrej. Ja, det, det var någon kommentatorer som sa det att han, är, han, är, han lär sig fortfarande. Ja. Hur, hur banorna funkar och hur liksom allting är. Så de, de var så här, ah, han, kommer, han kommer dominera om något år. Ja. Sa de. Så det var, de var så här övertygade om det. Så. Jag är inte orolig heller. Det var, det var kul att se Han, han var i 43 group igår så mm. fick titta lite Ludde. Ja. Vad är, vad är det som, hur långt från flaggan är han? Är, har han chanser eller är han liksom av det från, eller hur ser det ut? Alltså jag upplevde att han var lite ganska långt ifrån ändå, mm. alltså mot vad man är van att se. Ibland så är, han kan ju limma liksom, Absolut. som en annan. Ja. <laughs> men, nej men jag tyckte att det var inte riktigt där. Men det kommer. Han ska ju vinna Masters. Ja, Okej, okay. vad spännande. Det kommer vi till i slutet av programmet. <laughs> vad va, va jag tänkte på... Eh, The Players då på TPC Sawgrass, så tror du den banan passar Ludde, eh, Marcus? Eh, det borde ju passa honom bra. Eh, alltså de flesta banorna passar ju honom bra på PGA-touren tror jag. Speciellt de här liksom större, kändare tävlingarna. Jag ja. tycker nog att Bay Hill borde passa honom bra också. Ja jag tänker det också. Där liksom det är bra att träffa fairway och det är bra att slå långt och högt så. Ja. Men eh, Ja, så jag, jag tror inte att det är liksom någon jättestor skillnad mot, eh, mot players. Jag Nej. tänker att det är en hyfsat eh, lik i bana. Ja, han, han har ju svårare att använda driven på sågrast tror jag. Men jag menar, det, det har inte varit någon nackdel. Alltså alla typer av spelare kan vinna på sågrast. Han kan knapp, kan, behöver knappt använda driven. Men eh, så slår han så rakt så han kan ju göra det ibland ändå och få en jäkla fördel av det. Så att eh, ja, men det blir spännande att se. Och det är ju... Eh, Ja det är ju nu till helgen, så det blir cool. Känns det liksom lite lamare nu med The Players? Alltså, det har alltid varit så här bättre startfält än i alla andra tävlingar, men nu är ju Majors förbi ändå, måste man säga. Ja, fast Players är ju alltid Players. Ja. Alltså, det är ju ändå en sån tävling. Så Augusta sitter man ju och tittar på ranchen och sådana saker. Jag skulle nog kunna göra det på Players också, ja. för att det, den har liksom den auran kring sig, vilket gör att det är bara coolt. Och, och det är kul att säga Gasta för att samma bana gör att, det, det gör ja. att man gillar ja, det. Ja men det blir någon sjuttonde och ja. allt folket runt det liksom och, ja, mm. ja men det, mm. det är... Roligt, försvarande mästare Scotty. Eh, ja. Han brukar ju ha sådana vår ibland när han vinner allt. Vad tror ni om hans chanser? <laughs> ja om man skulle få gissa någon som vinner så är det nog han. Ja. Eh, mm. men, men ja det finns ju lite andra bra spelare också. Så. Eh, Matsuyama har väl vunnit där också va? Uh, players. Ja, eller? Uh, kommer inte ihåg. Nej, men han är ju, verkar vara i hyfsat bra form. Ja, han är okay. bra form. Jag kan inte se framför mig Mats Järmo med statyett. Har han haft? Uh... Jag kan inte se den heller. Jag kan inte säga honom med guldgubben. Uh, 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 kanske. Eller för det var glasstatyett innan. Ja, Okej, okay, vi får googla. Nej, men uh, han, får, han får ju vara med i, i toppen liksom. Oh, ja. Jag, det är ju tippning som vanligt inför players. Och han kommer vara topp tre. Uh, det är ganska säkra. Säkra pengar in där. Ja, absolut. <laughs> uh, och för er som spelar Teapart Fantasy så är det ju så att uh, nu är det nytt segment i Teapart Fantasy-tävling. Så att då är det ju bara att använda era prickar på Scottie och Ludde och andra <laughs> som, som ni har slut på efter förra segmentet. Så att, uh, bra skägg brukar man säga. Det får du höra ibland Alexander va? Ja, nu händer det händer. Ja? Ja. Varför säger du inget till mig? Det är, nej men du har ju liksom lite, lite så här. Jag tänker på. Nej, jag skojar. jag brukar inte vara. Jag det tänker så. på om vi vill jämföra Scottie Scheffler i den mysiga koftan 2022 versus 2024. Nej, där var Ludde Åberg. Äh, också bra skägg. Marcus Sundlöv-skägg. Nej, förlåt. Nej, men vi jämför Ludde. Vi jämför Scottie 2022-2024 med den mysiga koftan ja han ser bättre och bättre ut. Alltså jag sa, det, det var kul, för jag, min fru och jag låg och tittade på det här igår. Så här, alltså hans skägg, alltså jag gillar han mer och mer. Alltså. Ja. Och inte bara för att jag har skägg själv, utan, men Alice go skägg, ju alice go skägg. Liksom. Ja. Så är det ju. Ja. Ja, så det, nej, det är skitbra. Han sa att han var lite lat bara. Han får, lat, han får... eller? Ja, ja, det här började faktiskt med att jag var lat. Ja, och han... det började för honom att han var lat för att han var tre ja, veckor... Det är, bara, det är bara att dra helskägg, det är ingen snack, han ska fortsätta. Ja, han ja. la klubborna tre ja. veckor och sen så kör han skägg. Han kommer in, kom in det när han tar bort det, och sen kommer han se ut som en tolvåring igen. Så... Men alltså, Skotti till vänster, han har inte chans mot skottet till höger. Nej. nej. Du, du, vår, vår, vår stilexpert i panelen brukar ju vara Marcus Sundberg. <laughs> But... <laughs> ja. ja, nej, det är, jag håller med. Ja, absolut, det, är ju, det ser ju ut som att han har åldrats väldigt mycket på de här två åren. När, ja. när han har det där skäget. Men eh, ja, mycket bättre. Och så hög. två knappar upp till på koftan då. Så han har också åldrats. Ja. <laughs> två år, två knappar. Men det, det är så med vissa personer. att de är Jag hade någon lagkompis på college. Ja. Som, han, han brukade liksom alltid ha skägg. Och så såg han typ så här. Ja, jag vet inte vad tjejer tycker. Men, men, <laughs> men han, såg, han såg hyfsat bra ut, liksom, ja. tänker jag. Ja. Och sen så någon gång ibland så bara rakade han av sig skägget och, ja. och han gick ju, då var han ju inte, alltså yes. han passade inte med det Okej, okay, då, då och, hände och... ingenting Nej. <laughs> Nej. Nej. <laughs> Nej, så det är väl något liknande här då, Ja. skulle jag säga Ja, uh, Meredith uh, är ju gravid så det kanske um... Kanske också att han blir lat när han känner att nu ska vi gå in i den här perioden av livet. Ja, men det är ju bara att ta John Ram till exempel, när han tar av sig skägget, man bara, Var, vad håller han på? Ja, nej, nej, nej. Alltså, det är sant. Ja. Mm. Så det är bara, kör skägg, allihopa, på med ja, skägg. Ja, ni som kan, ja, kanske. <laughs> Jag, jag är på det, jag, jag verkligen inte om bra. bra skäggväxt Marcus, förlåt. Jag, Nej, jag, jag är, inte jag är så så ingen bra. skäggmänniska det har, Vi sveper över lite andra tourresultat. LPGA spelar träning i Kina. Det som är den stora grejen tycker jag, på tal om Ludvig Åberg. Jack Clark, med Sagströms fästman, bar i klubborna första proffstiden för Ludvig Åberg. Men Ludvig bytte ju då till Joe som ni känner till. Men nu har Jack... Gjort sin tredje tävling med Anna Nordqvist som var bästa svenska i Kina. Delad 15 plats. Och uh, verkar funka bra hittills. Mm. Mm. Så det är uh, roligt för Jack att han uh, fick ny bag efter Ludde. Det var nog rätt ledsamt att tappa den. Ja, jag tror att det kändes lite... Å andra sidan, argumentet jag vill ha någon som har gått i majors och sådär. Det kan han ju inte riktigt... Nej. Det måste han ju förstå. Ja. någonstans Men uh, roligt i varje fall. Uh, vi ska faktiskt prata lite livgolf. Jag satt och kollade igår. Det passade ganska bra. Jag skulle åka iväg på brottamatch i med fotbollslaget. Så, skulle, så satt, var jag tidigt uppe, alldeles för tidigt innan vi skulle åka iväg. Så då slog jag på Hongkong-tävlingen. Och ja, det var det är lite spännande där. Och så blev det Cam Smith och Abraham Anser som ni ser här efter att ha vunnit särspel, särspelet. Men Paul Casey, Cam Smith och Abraham Anser i särspel. Och så var ju Stensson med uppe lite men puttade ju inte sitt bästa. Men delade åtta är Stenssons bästa placering på väldigt, väldigt länge. Hur har ni Anthony Kim då? Har ni följt det där lite eller? Ja, lite grann. Ja. Alltså jag, ty jag tycker det är eh, eh, askult för... Eh, om alltså det har gått så lång tid. Och ja. man, man vill ju att det ska gå bra för honom. Det ja. äh, vill jag i alla fall. Ja, ja men det, han har, hans första fem varv som återvändande proffs var ju helt horribla. Men jag fick ju se lite av honom igår. Han sköt ju en 65 på den här banan, det är fem under par. Men alltså, jäklar vad han hinkade putt. Och det såg ut som självförtroendet var ju liksom... <laughs> det var bara den här ju i. Men det som var intressant då, jag hatar ju kommenteringen på livshändningarna, så jag spyr ju på dem liksom. Men, men det som man fick var ju lite att han har tydligen inte ägt ett sätt på Kanske 10-11 av de här 12 åren. Det här är ens bästa runda på 12 år, De här 65an. De sa att det är 11 år sedan comebacken. Men så att nu var han väl lite öppen med att han inte riktigt har tränat inför det här. <laughs> ah, det, det, ja, nu är inte jag någon... Jag var inget fan då eller något Så, här, så Men jag tyckte börjar början så här, oh, gud vad hypat det här är. Men mm. jag förstår det ju också, men samtidigt så här, ja. Ah, ah, vi får se hur det går. Ja, jag, jag tänker en säsong 3 av Full Swing, så nu har man inte filmat det Jag har bara känslan av att han har levt åt helvete hårt Det ser ut så ja, när... alltså, han, alltså, det ser... han ser inte ut som 38 om man säger Nej, säga. och det ser verkligen inte ut som samma person Nej Alltså det är ingen likhet, alltså om, och, om han inte hade svingat golfklubban exakt likadant som han ja. gjorde eller ja, exakt. Men ja, men precis, han gör ju det då hade ingen trott att det var han. Det är hans DNA, ja. fingeravtryck. Ja. Det är tur han har svingen. Ja. För, annars hade det varit, ändå har bara tagit fram någon. Ja. Men mm. liksom, alltså. jag minns inte Så här såhär blomkålsöron. För fan, han brottats när han har varit, eller? Hon var... Nej, men, <laughs> han har... på X säger ju att det har varit tufft. Alltså, ja mentalt och ja, men, kanske andra saker också. Jo, men det är det jag tänker att om du, om du lämnar idrott, för det ser vi på folk som lämnar hockeyn och fotboll och sådär, att det, det kan ju bli lite annat som man roar sig med då. Ja, Och precis. så kanske nu då, tack vare frun, frun har hittat golfen, de har fått en dotter och sådär, det kanske varit viktigare än allt annat vägen mm. tillbaka. Men den berättelsen som ju inte är dokumenterad, så det kan inte bli ett fullsvinga avsnitt, mm. men det, där har man ju en story, det känner mm. man ju. Från när han springer med den amerikanska flaggan på Valhalla till, till liksom att han skjuter sex över varje varv. <laughs> ja. ja. Nej men alltså jag, jag tror ju, alltså antagligen, man, man, man har ju fått bilden av att han är en, en sån person som, ja, med så här liknelse med kanske DJ, som ja. är, eller typ John Daley. Alltså, de tränar ju såklart hårt men de kanske inte har tränat hårdast av alla Nej. och de är väldigt talangfulla liksom. Så, om han liksom börjar försöka lite grann. Som du säger, han kanske inte har liksom tränat, tränat så mycket inför ja. det här. Eh, och då är det såklart svårt att konkurrera. Men om han tränar på lite i något år så kanske han kan vara helt okej okay, i alla fall. Ja, ja, det kommer han vara. Eh, för talangen finns ju där. Och det var väl också det, när han kom ut, kom tvåa på touren det första som hände 2006. Eh, så... Så då insåg han inte att han fick tränas. Han sa att första året han hade som proffs på riktigt var i piss. Men alltså, han var ju så här många topp 20 placeringar, klarade de flesta kattar. det var inte ett dåligt år för ett vanligt PGA till proffs, men mot vad han säger. Och då började han ju lägga ner jobbet. Mm. Så att han har ju gjort det någon gång i sin karriär. Men jag tror att han har ganska lätt för att hamna i John Daly DJ-spåret. <laughs> ja, exakt. Kanske ja. speciellt när det är liksom på LIV också, där han vet att han... Kanske han har ju pengar. pengar. Ja. ja det är ju det, eh, eh, på tal om fullspring, jag tog upp det förra veckan, men det är ganska intressant när John Daly säger att jag blev lite lat. Eh, när han var uppe i toppen i US Open. Det är liksom det som är risken med den där touren. Ja, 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 det absolut. ja. Jag, vet du, jag, jag läste på lite om hans, för jag var ganska liten när han ja. var i sin prime. Alltså Just jag var det. typ 13 år då. Ja. Eh, men jag, jag läste på liksom om hans karriär då, innan, hans, eh, alltså innan han slutade. Ja. Och eh, Alltså det är ganska likt, typ som, alltså det verkar vara ungefär samma nivå som Ludvig Åberg är på nu. Ja. Alltså att han, jag vet inte, hans högsta världsranking var typ såhär sexa eller sju eller någonting, och han liksom vann typ sin första säsong väl, och sen så, lite sådär. Mm. Så, så det är väl som att kanske Ludvig Åberg nästa säsong bara skulle sluta. Ja drabbad Fick en försäkring på 10 miljoner dollar på 10 år eller någonting. Så här. Ja. Men, men äh, ja, det finns ju likheter. Äh, och ranken var nu rätt hög för att han kommit två i Masters äh, spurta. Det var när Phil vann 2010 spurta han sig upp till en andra plats och sen tre segrar. Men full swing då? Jag bara tänkte kolla med äh, Hur mycket har ni sett? Allt. Du har sett allt? Ja. Vad har du sett? Jag har sett ett avsnitt. Första då eller? Ja, ja. exakt. Så det är det med, med Rory i mest med Ja, det var, det var balt det avsnittet. Jag bara tänker det är, det är så olika hur man konsumerar sånt här. Jag kände att jag får nog ta och se de här avsnitten. Första två såg jag ju bara för att tänk om de ringer från SVT Sport och vill fråga mig om någonting om det här med liv och PGA. För det, Jag får inte vara lat när det gäller det har jag märkt. Men, men sen väntade jag lite. Sen bintjade jag sex raka här i helgen. Favorit. Börja inte spoila någon men för Markus favoritavsnitt. Ja men det är väl ingen spoiler att de kör ride cup i slutet. Ja. Det är ganska intressant att se faktiskt för det blir lite bakom kulisserna. Mm. Bråket kommer upp. Ja. Lite sådana saker. Så det är, det är, det är, men andra avsnittet är, alltså det är, min favorit är ju med. Ja. Ricke är ju där. Alltså Helvete vad den tog med Ricky. Jag trodde inte jag skulle bli så, men han och Allison och när han vann där. Alltså, ja, fy fan vilken fin familj. Ja. Och så korsklipp då med Paulina och DJ på andra sidan. Man bara, okej. Okay. Det finns ja. några som är riktiga ja. människor. Ja, men det, det kom, jag fick lite flashback. Jag, man såg ju när Ricky vann förra året, när han vann sin tävling. Ja. Och hur glad man blev och också berörd. Ja. Och det blir man nu också. Ja. Så det, är liksom, det blir samma grej, liksom. det kommer tillbaka till en. Men det har varit många gånger med fullsvinget, man vet ju hur det går, men det blir ändå lite spännande. Ja, så ja. Där, ja. Med Cup. Jag tyckte, sjätte när det här med JT och vem som ska bli vald, tyckte jag... Ja, precis. Jag tyckte ja. inte det var så bra det avsnittet, men jag, gud vad man gillar Kigen. Ja. Gjorde jag av det, för att han inte är ja, vald. Ja, alltså att gå från att kanske inte vara på min topplista över killar som, eller golfspelare som jag voter för liksom ja. så, så kanske jag kan göra det nu. Ja, nej, men det bara här, och sen så också skillnaden mellan Luke Donald och Zack Johnson. Man ser ju hela amerikanska Twitter i Vad ja. Fan, det är klart <laughs> vi förlorar med den kaptenen. <laughs> ja, vilket är det? Alltså om jag bara gissar på vilket som är det sämsta avsnittet. Ja. Så tror jag, eller i och för sig så, så vann han ju, men Windham Clark tror inte jag är jätterolig. Eller? Han bakas väl ihop med någon varje ett avsnitt? Ja, men, nej, men de lyfter saker. Alltså, de, de är lite djupare i år än första säsongen, skulle mm. jag säga vilket gör att det blir bra ändå. Ja. Alltså, nej, de... men, äh, jag gillade Wyndham Clark av det. Tom Kim, jag fick en, fick en känsla av att de har... Äh, Antingen trodde de så mycket på honom så att de följde honom och sen sa oj, du höll inte att ha honom ett helt avsnitt. Men han är ju härlig. Ja. Men ja, han är ju rolig. Är i alla fall. Men jag, var, jag är faktiskt överraskad hur bra jag tyckte om Alex och Matthew Fitzpatrick avsnittet. Jag alltså, jag var jättebra. Alla, jag, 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 andra säsongen är bra. Den är jättebra. Den är jättebra. Den är jättebra. Uh, Joel Damon såklart. Uh, ja. Det är väl ändå det som är, han kommer få flest fans den här säsongen <laughs> ja, också. Ja. Det är lite mörkt ändå. Ja, jo, men det här är <laughs> ju... Ja. Vad ja. kul det är, att vi sitter och pratar full swing med en som inte har sett det. Så vi kanske ska gå vidare ändå. <laughs> eh, det det eh, nyheter kan vi säga att vi har gått in på då. Och då så ska vi bara berätta om, vilket är lite kul, för att 2022 så startade Stephen Curry eh, Underrated eh, Golf, eh, som eh, tillför att skapa möjligheter. Alltså att college eh, recruiters ska kunna se folk som är mindre bemedlade, men som spelar golf. Sådär. Så att han har liksom gjort en... En, en serie tävlingar för dem. Och nu flyttar han den här serien över till Europa. Så första tävlingen är i maj på Walton Heath. Det är också nördigt, Stefan Curry att det är klart det är på Walton Heath. Han gillar sin golf. Så det är lite roligt ändå hur NBA-spelarna är, är väldigt engagerade i golfen. För LeBron är väl med i en, en av de här investeringsgängen. Nu. Just det, ja det såg jag också. Så att det, det är lite roligt. Eh, väldigt bra initiativ. När vi, pra vi pratar om grow the game, det här är på riktigt. Ja, absolut. Ja, jättebra. <laughs> ja, bra. Nu mina vänner är det dags för det här. Just det, fri dropp där panelen ska risa eller rosa olika golfföreteelser. Och eh, efter nio år med Tea Party så är det ju så här att eh, tre, alltså så här, nu blir det ju hundra avsnitt i år, men det har ju varit, historiskt varit 40 avsnitt om året, tre friidropp eller plikt. Så att jag sparar ju ner grejer i telefonen och sen så slänger jag upp då. Ja, men nu har jag fått ihop tre slänga upp. Nu har jag ju värsta Cobra Puma-headsen i panelen idag. Så att, eh, jag tänker att jag, jag, det, det släpptes ju en sko. Det gjorde ju det i samband med Bay Hill. Och den är snygg, men det är också garanterat skoskav. Så vad ger panelen den? Är det fri eller plikt? Jag måste ju roasta lite så det blir lite balans här. <laughs> Ska vi börja med Alexander? Alltså den är så snygg. <laughs> tyvärr så kommer den inte hit, men den går att få tag i. Ja. Men alltså under den, den är så snygg. Ja. Har du bild på den? Nej. Nej, tyvärr. Alltså, det är vackert. Det är, det är på riktigt vackert. Hur <laughs> ser den ut under skön. Måla lite för ja, mig. Men, eh, nej men nu är jag sån som inte kommer ihåg så mycket, men det är ju loggan under ah. och sen för man att det har någon Palmers autograf under. Något sånt där. Alltså, cool. Och sen är genomskinlig, den är genomskinlig. Ja ah, den, ah, den är fantastisk. Vad härligt. Markus, mm. Marcus, det är mest... <laughs> så, sa du att det var garanterat skoskav? Det är det ju alla, alla puma Nej. Nej, alltså jag, jag, har, jag har inte den där, ja. men jag har samma modell i en annan färg. Ja. Och jag tog med dem till Spanien och körde dem, alltså förra veckan och körde dem i... Alltså... Trippla compider, sen nej, körde Nej, nej! Alltså allvarligt, det, det, det var faktiskt jättebra. Ah, okay. De funkade hur bra som helst. Ja. Eh, en gång är ingen gång, som man säger. <laughs> undantaget, som, undantaget som bekräftar regeln. Jag tror nej, att det är, han, det, är, ja. det, det, det är, du får fri... Det är, ja. är fri ja, jag, jag visste det, förlåt kära tittare, det var lite uppenbart den här gången. Men det blir så ibland. Vad, det är, jag, vad gillar ni den här lilla loggan, Puma-loggan? Det var ett lite udda grepp. Jag tyckte det var snyggt. Mm. Äh, ja, den eller katten är ju Ja, det var äh, coolt. Äh, då går vi vidare. ska vi prata lite golfboll. Äh, Taylor släpper släpper en ny golfboll med lite, lite mer graf graffitiaktigt mönster, eller vad man ska kalla för någonting. En, en, en av deras äh, mjukare modeller. Mm. Äh, vad gillar ni? En sån här golfboll, eller friidrott, eller plikt? Nej, det är nog plikt. Ja. Det, det, sånt där är också jättesvårt, för man måste veta. Jag, jag hade två lagkamrater på college som spelade med gul boll. Ja. Och då, alltid när vi letade efter deras boll, då var det så här man, alltså man, man går ju och letar efter någonting vitt när man letar efter en boll. Ja. Uh, och det, man, man måste liksom veta vilken färg det är man letar efter. Ja. Och sen så liksom efter ett tag så bara Ja men just det, han spelar ju på gul ball. då måste man liksom börja om och leta <trycklig> ja, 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 det. Och det kommer ju bli lika det, och liksom, Den här ja, är ju, precis, det är kamouflage dessutom Ja, nej det där är inte bra tror jag Nej ah, okej, okay. ah, nej nej nej, att det är, det är ta bort Alltså, det... Är man lite inte snyggare än de där trekantsgrejs... Nej, som trekantsgrejerna som... är jättesnygga. Tycker du? Ja, absolut. Jag den här var det här tyckande. ser ju ut som att... Nej, nej, nej. Ah, Okej, okay. jag kör på det. Jag kör på det. Ja. Eh, vi ska köra mer Arnold Palmer Invitational. Jag tänkte bara så här nu vi, vi målar in ett scenario. Ni har en kompis då. Eh, och, eh, han har ett förslag att ah, men vi klär oss lite kul nu när vi går på tävlingen. och Sen så är De andra två lite tveksamma. så det blir rätt viktigt vad ni säger nu. Om det är fri eller plikt. Men att gå på golftävling med polarna så här, vad gör ni det? fridrop eller plikt? Marcus. <laughs> um, alltså, om man är nykter, plikt. <laughs> om ja. man inte är nykter så är det fridrop Bra ja. distinktion <laughs> faktiskt. Ja, men jag håller med föregående talare. Alltså, jag skulle aldrig sätta på mig det där. Men det är kul Så det är fridrop? Låt dem vara. Ja, ja, ja. De är ju ja. inte nyktra för de har ju sina burkar där nere vid fötterna. Ja, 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 precis. Nej, man. men låt dem vara. Det är, jag tycker det är ascoolt. Ja, såg ni förresten en helt annan sport, Holmenkollen? Eh, ja. De var alltså, vi, ja. sex på morgonen ute och tog. Det var ju Phoenix Open-stämning i ja. Holmenkollen. Man älskar ju att det kommer till, också till den sporten och allting. Ja, det var, det var ju ridande polis allting där uppe. Ja, fan heja Norge. Det var coolt. Då ska vi till den här magiska veckan. Det är inte så långt borta nu. Det är mindre än en månad till Masters Week. Yes, sir! Där är det! the ages! för oh, wow! Kan du tro det? Ja, det är bra. Det är, det är tur att vi kör tre gånger i veckan nu, för vi behöver ju liksom öka på här och samla lite masterstips. Masters I fredags så gick vi igenom hela startfältet, jag och Viktor, i en, ett roligt avsnitt. Ni kan kolla på i efterhand. Och då satte jag mitt tips, som ju känns lite bra nu, måste jag säga. Men här är hur panelen har tippat hittills. Gustav Kocken, Rory, Oskar Åskåd, Rory, men då måste man ha en annan vinna skår. Viktor tippade då sin favorit Jordans bif och jag satte i vilket känns bra nu. Då har vi ett frågetecken här på Alexander och Marcus. Vinnare och vinnarskåp. Masters. Mm, jag har ju funderat. Mm. Jag har ju alltid bett på bet på Ricky. Ja. Men det ska jag inte ha. Det har jag själv utanför. Ja. Men här får jag ha ett annat bett, tycker jag. Nu kanske du gör en bosson. Han tippar Matsuyama alla år i tidparty. Och sen bytte han till Sanjay Im och då vann man sig <laughs> Är det Rickys säger jag? år? Ja <laughs> oh, gud, du får inte göra där mot mig. Du får men, inte tippa Ricky alltså? <laughs> nej, precis. Jag vill att han ska vinna. Eh, nej, men jag jag slänger upp... Eh, jag, kommer, jag vinner ju alldeles där i alla fall. Nej. Även fast det är bara är ära och sådana saker. Men jag, jag sätter Ludde ja, kul. Det är kul. Ja. Och han går in på minus 15. Ludde Åberg minus 15? Ja. Bra. Eh, Joe Skovron kom i tvåan med just in Ricky Fowler. Mm. Så kan banan. Ludde har spelat den. Med sponsor till Texas Tech så har de blivit inbjudna ut. Så han har spelat banan några gånger förut. Super Mm, mm, mm. mm. Eh, Marcus. <laughs> ja, jag eh, tror ju egentligen att Scheffler vinner också. Ja, du fel, ja, tänk, får väl. Men ska... jag tänker inte ta Nej. Han. Eh, jag tänker ta Salatoris Kul! Mm. För han verkar vara bra nu. Ja och han har ju spelat bra där förut också. Så. Kom i tvåa är och det var det som han slog igenom. Men vad, ty vad tycker du om hans nya puttning nu? Ja den är bättre än innan verkar det som. Ja och jag menar nu har han ju hittat någon, du skrattar? Äh, jag tycker att det är så roligt när de har långa puttar, de ser ut som farbröder. Jo, jo, men, äh, alltså, men det också... blir en farbror med mycket deg på kontot. Så. Ja, ja exakt. Jo, Men om du har sett hans åttor i stroket, jag köper vad killen gör. Ja, ja absolut. Men det var någon mer nu som jag har sett som har börjat med långputter, så jag bara, varför? Du har ju puttat bra. Ja. ja nej, men alltså, kan han få ordning på det där? För på tal om hur man slår hjärnslag, mm. och det är viktigt på gasta Exakt, och han, och han säger också att han, han sa i någon intervju efter i lördags att han aldrig har slagit driven så bra som han gör nu Ja, och då blir han giftig Ja, men det var, det var någon... De, de zoomar gärna in på hans putter ja, när han hela ska köra, Ja, mm. när han ska putta. Och så var det någon igår där, alltså han träffar ju putten Kanske närmare bollmiss än, än mitt i, i huvudet. Jo, verkligen. Men, <laughs> men eh, även med den långa alltså? Ja, ah, han okay. träffar dem ganska långt ute på tån. Ah, okay. Varje gång jag har sett det i alla fall. Ja. Men eh, han ser och har ha en ganska förlåtande putter, så det kanske är okej. Okay. Förmodligen. Och sen, det kan vara bra, nu, nu kommer jag med en teori här, men jag, vi testade ju det här lite, jag hade ju en liten puttertest test här i, i höstas. Och eh, vi har en liten teori här, jag och eh, Martin Granstad, att eh, det är ju mer massa inne vid hälen. Alltså hälträffar ju, har ju bättre rull än tåträffar. Och då är det ju rätt bra att den är lite mer centerskaftad, för då flyttas ju den massan lite. Mm. Så Salatoris kan tåa mer med, med sin, sin hak. Det är mm. inte en hakputter, vad heter det? Inte bröst hela, långa putter. Sittkvastskaft. <laughs> Mm. Okej, okay, har du vinnarskåp? Salatoris? Eh, 14 under. 14 under, bra. Det är ingen som har rusat iväg med 19-20? Nej men det kommer att vara skitväder, på Det gasta. De har ju, du vet. Så som klimat, året har varit? Klimatet har ju svängt lite grann så det är skitväder. Ja för PGA har varit... Ja. Hoppas bara players, för det är lite nytt. Det har ju varit players i mars förut. Mm. Men nu när det är the players vecka, man hoppas ju bara att vädret håller sig där. Så det inte blir ja, någon... verkligen. Ja. Det, var, det har inte varit kul att titta ibland. Alltså. Ja, ja. Eh, stort tack för att ni kom hit. Bra tips. Eh, fyller på listan här. Ser riktigt bra ut. Eh, och hoppas ni inte är allt för trötta i armarna. Men eh, förhoppningsvis så... Eh, för det hade med, varit oroväckande. Eh, Får vi lite eh, runt, mjukt, härligt ljud till er tittare och lyssnare denna vecka så ska vi se hur det blir med stativen framöver. Eh, tack för att ni kom. Vad händer nu då, i veckan? Jobb, jobb. Jobb, jobb. Jag ska försöka slå bollar utomhus så mycket som möjligt. Ja, Gött, säger den flyga. Ja. Skadefri nu eller? Ehm, mer, bättre än jag har varit sen i augusti skulle jag säga. Underbart, ja. älskar det. Ja. Ehm, hoppas du får en fantastisk säsong. Ehm, tack vi, för... håller, vi håller oss inomhus. Ja, ja det var bra. Tack ja, och filmar och håller ja. på. Ehm, tack för att ni tittar. Vi ses på onsdag igen. Ha det bra. Hej hej.